Nu ska jag kaffe. Nej, vad gör du? Det är pappas. Ey, vad gör du? Pappa ska bara vilja pappa lämna ha den. Jo, men han vill ha godis. Hallå, det är min godis! Kom tillbaka med pappas godis. Nej, jag ska bara hålla. Watcha, hon snurrar Jag den. ska bara hålla. Jag vill bara hålla. Men du har ju ätit din godis, det där är pappas godis. Det är min. Det är inte din. Lägg tillbaka den. Jag ska lägga baka. Den ska slänga. Ey, vad gör du? Den måste slängas. Nej. Just. Alicia, kom tillbaka. Nej. Du. Det är pappas. Nej. She's gone. Det är min.